Ja, Agneta Fältskog, The Heat is on. Och nu Jakob, den här Carola som du har ropat efter i flera radioprogram. Och varför hon ringde. Ja, hon gjorde det. Vad blåst jag blev. Och nu är det bara så att nu måste ju... Ja, Agneta Fältskog vill jag ska ringa till mig. Nu... Hallå? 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 Vem är det? Ja, det är Agneta Fältskog. Tack och lov. Du ville jag skulle ringa för dig. Ja, precis. Du var snabb där. Vad vill du då? Akta dig Agneta, akta dig. Han är inte klok idag. Ja, han är det. Det var trevligt att råkas på efter presskonferensen där till filmen som vi snart ska snacka om. Ja, det tycker jag också att det var. Ja, tack för senast. Tack själv. Ja, jag gick innan jag hann säga någonting till dig. Jag hade andra ärenden, Agneta. Ja, jag såg att du smög med iväg där, ja. Ja. Men ärendet i Radio FM är förstås att snacka lite grann med dig inför den debut som du egentligen då visar upp ikväll, va? Ja, ikväll är det ju den riktiga premiären så att säga. Du debuterar i 27 städer har jag räknat ut. Det är inte illa. Oj, det visste inte ens jag. Jo, 27 svenska städer. Ja, då är det ju ännu mer pirrigt. Nå, vad har du att säga till ditt försvar? Jaha, måste man försvaras alltid? Nej, det måste man väl inte alltid. Nej, jag kan säga det att det känns lite pirrigt idag. Men att samtidigt så tycker jag att det är en väldigt, väldigt rolig film. Det är alltså Raskenstam det gäller, det ska vi väl säga också. Ja, det kan vi ju tala om. Ja, Gunnar Hellströms film. ja precis. Och som jag sa så tycker jag det är en väldigt rolig film. Och jag hoppas att den kommer att gå hem och att folk tycker att den är kul att titta på. För att den är väldigt välarbetad. Och det är ju tragikomik. Så att den har lite av varje. Jag tror säkert den kommer gå hem. Det tror jag. Jag tror det blir en jättepublikfilm. Alltså, jag menar efter pressvisningen så reste sig hela den svenska pressen upp och applåderade. Och det är inte ofta det händer. Det kändes bra för att jag menar det är ju en kritikerpublik som sitter där då. Och det var lite tufft tycker jag. Men jag tycker det kändes väldigt bra att höra så många spontana skratt. Ja, kritikerpublik undrar jag om det var. För att jag menar då skulle vi ha ett 800 filmkritiker i Sverige. Det ja, jo men alla ser ju på den med kritiska ögon naturligtvis. Visst. Men de var där och styrde stämningen. Ja, de styrdes väldigt bra. Det blev ju positivt. Ja, visst. Jag hoppas att det blir ikväll också. Var det inte på ett sätt för dig en ganska otacksam roll att debutera i mot alla de här stora svenska skådespelerskorna vi har? Ja, på ett sätt var det ju det för att just den rollen jag gör är ju väldigt seriös. Och det kanske inte blir så många skratt just på det för att hon var ju ingen lustig person den här Lisa direkt. Nej, du får inte ta några poänger så att säga. Nej, inte mycket. Men det kan ju ha sin charm det också. Och jag menar det som jag spelade var ju den personen som han verkligen älskade och som han sedermera gifte sig med då. Även om det inte är den största så tycker jag att det är den absolut svåraste rollen i filmen. Ja, det vågar jag inte påstå förstås. Men det var inte lätt att göra. Nej, det förstår jag. Det var tufft att börja med att debutera med en sån pass seriös roll. Samtidigt var det ingen debut. Du har varit med i film förr. Ja, vi gjorde ju en ABBA-film. Det var väl i och för sig inte så mycket skådespeleri då. Det var väl en liten sekvens där när vi befinner oss på ett hotellrum. Där vi fick agera lite grann. Men annars var det ju mestadels bilder ifrån våran konsert i Australien. Den ABBA-filmen såg jag nu för 3 veckor sedan. Går faktiskt i Moskva igen. Gör den det? Ja. Ja, det ser man. En av de få länderna i världen som kör den år ut och år in. Jaha, ja, det var ju roligt att höra. Ja. Du är het på ett annat håll i världen också. Ja, där ser man. I Sovjet och så på ett tredje håll kan man säga då. Nämligen i USA där du finns på 78:e plats på Billboards Hot 100. Ja, det var ju otroligt roligt. Det fick jag reda på igår. Ja. Den singeln de har valt där är Can't Shake Loose. Ja, just det. Och den har varit ute i 2 veckor bara. Och så ringde de igår och sa att den hade gått upp på nummer 78 med Bullet igår. Och det var ju jättekul. Bullet betyder att den är uppåtgående. Ja, precis. Ja. Men då är det väl inte nödvändigt att åka dit
som du tänker göra? Nej, på ett sätt hoppas jag att jag slapp. Men det gäller ju flygningen då naturligtvis. Ja. Men annars tycker jag att det ska bli hemskt roligt att komma dit och känna lite utmaning igen. Du har ju varit utsatt för hårda intervjuare hemma, särskilt på veckotidningssidan. Men du är väl medveten om att intervjuarna däröver, de är lite rappare och våldsammare och ställer lite det kanske jag också frågor. kan vara. Så du tar på dig en liten annan roll där? Attityd där. Ja. Ja, vi får väl se. De brukar vara rätt snälla och generösa och ställa upp rätt bra tycker jag med sina... Ja, så frågar de inte så mycket om kärlekslivet. Ja, det är det. Vissa tidningar gör det faktiskt. Ja, lite men mer man än kan vad ju de gör försöka styra det där lite grann. Ja. Så du tänker vara hård och styra ut dem på vägar som handlar om din musik istället förstås? Ja, faktiskt. Jag skulle vara med i 3 tv-shower där. Och då fick jag förfrågan om jag ville prata om... För att det ena är någon talkshow där. Och då blev jag förfrågan om jag ville prata om skilsmässa och just privatlivet bara. För att det var ett tema som gick väldigt bra i det programmet. Och då sa jag nej till det. Det ville jag inte göra. Jag ville hellre prata då om mitt yrke och gärna om film och sådär. Och musik. Accepterar de den inställningen? Det gjorde de faktiskt. Ja. Så får man se när man väl sitter där. Man kan aldrig vara riktigt säker. Nej, just det. Hur har du förberett dig för de överraskningarna? Ja, det är en hemlis. Jaså? Jaha, Ja, sensiträning. ja. Nej. Nej, men det är klart man måste alltid vara förberedd på att det kan komma obehagliga närgångna frågor. Och nu ska du flytta